dig oro definitivt inte sista. Det brukar bubbla från start med spännande. Annie DeRouin and Isabel. Jag har till och med surfat på nätet, men jag blir aldrig nöjd när jag stör mig på allt. Han skriver så fullt och han sjunger så falskt. Vilken läskig mustasch, alldeles för lat. Var är hans inne för humor? När jag hittar ingenting, ingen grotta som blir min prins. Bara genomsnittskap, inte tillräckligt datorska. Jag nöjer mig.